Hej, kan du prata luffarspråket? Ja, det är inte så många som kan det nu för tiden, men jag lovar att det kan komma väl till pass. Till exempel när man befinner sig på resa. Så är det till exempel för familjen i min bok Fiskplåt och bergstraka som reser på semester till Italien. De kör ner och redan på färjan mellan Röby och Puttgarden börjar problemen, för där blir de av maren. Det löser sig, de hittar honom igen och de får träffa sin första orange bergstrake. Men sen blir det värre när de kommer till Hamburg och har kört på bilen på tåget. För innan dess tänker de köpa några tidningar. Och det visar sig att tåget går tidigare från perrongen än vad det står i tidtabellen. Så det är bara pappa och Anna och Aron som hinner med. Mamma, ja, hon hinner inte ifatt dem. Hon blir kvar och hon har ju biljetterna. Hon har reskassan och det är bara hon som kan språket, tyska och italienska. Så där sitter de tre på tåget och vet inte var de ska ta vägen. Och sen blir det bara värre av att de hör hur konduktören närmar sig för biljettvisering, kupé för kupé. Och Anna och Aron hinner tänka på om de kommer att bli avkastade och i så fall kommer de att landa i sjön där utanför fönstret som ser så kall ut. Eller möjligtvis på ängen som är full med ilskna tjurar. Och sen knackar det på dörren och konduktören stiger in. Die Fahrkarten bitte. Och nu tror naturligtvis Anna och Aron att pappa ska förklara hur omständigheterna är för konduktören. Men istället sitter han alldeles tyst och fånstirrar rakt fram. Die Fahrkarten, upprepar konduktören, men pappa gör inte mer för det. Han bara sitter alldeles stum och tittar frånvarande åt sitt håll. Men så äntligen vänder han sig mot konduktören och öppnar munnen och säger: Huscha guscha, frau frau, wuff wuff.